Jag säger varmt välkommen till Christer Sjögren! Tack, tack, tack. Du, nu drar du igång med din egna krogshow. Ja. Ja. Okay. Och där har du blivit ganska hårt kritiserad faktiskt. Ja. För att du går ganska hårt emot emellansnacket. Framförallt emot Tommy Körberg och hans alkohol. Nej. Jag skojar lite grann med Tommy. Ett av de skämten jag drar på min show, det är att jag mötte honom i Karlstad, Tommy då. Ja. Och jag är på väg till Stora Stockholm. Han är på väg till Lilla Skogshald. Fattar du? Nej, det är ett av skämten jag drar. Okej, då har det alltså blivit dags för Christer Sjögren att framföra en av sina låtar från skivan. Kramgoa låtar nummer 26. Ja, 27 ska det vara. Nummer 27, varsågod. Ja. Varsågod Christer. Ja, just mina gulda bruna ögon och en stor, stor banan inuti. Da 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 da. Och en stor, mysig skön nallebjörn. Leende gull, bruna ögon har jag förälskat dig. Det är en lopp inom vuxen. Tack så hemskt mycket för ikväll. Hej på skivan, jag är tillbaka igen nästa vecka. Vi ses då! För när jag tittar